Varmt välkomna till Aktörspodden. Jag heter Johan Mode Johan Mårtensson och idag ska vi köra ett avsnitt av den kritiska panelen. Jag är ju inte själv, Magnus är här också. Magnus! Kom hit! Jag ber om ursäkt. Jag var tvungen att hålla lite kaffe. Jag har druckit ganska många kaffe idag. Det är ju, vi ska vara kritiska röster nu. Så gäller det ju att tagga igång med lite kaffe. Eller vad säger du, Johan? Du, skit i mobilen. Kom igen nu. Ursäkta. Jajamän, var var vi någonstans? Vi var kritiska, jag har druckit kaffe och sen sa vi att du skulle ta över sen. Ja, just det. I alla fall, vi är Aktörspodden. Vi sitter på Frågorspace i centrala Göteborg. Och ja, det är ju egentligen bara dags att vara lite självkritiska. Eller kritiska mot allt och inget. Men i alla fall, det är lika bra att köra, eller? Ja, nu är vi kritiska och kör.